Jesus. Tack Jesus. Vad här. Vi tackar dig för att du omsluter oss på alla sidor. Amen, Pär Jesus. Tack Jesus. Och du håller oss i våra sidor. Amen, Pär. Jag tackar dig för att just nu är Mario i din hand. Tack. Tack. Och bara be ner dina välsignelser. Kom. Så heliga ande, gör ditt verk. Amen, tack Jesus. Amen, tack Jesus. Amen. Gud är Gud. Jag fick någonting i ögat, bara som ni vet. Jag menar, jag, som mitt barnbarn sa, tata, du är kändis, du är på YouTube. Så du måste bete mig som sån också. Gud är Gud. Det kvittar vad som händer i våra liv, så Gud, Gud. Han är alltid där. Jag ska vara rakt på sak, jag kommer snacka lite annorlunda. Det händer skit i våra liv ibland. Och då känner vi att jag är ensam, det finns ingenting. Men det stämmer inte. Han är alltid där. Han är alltid där, mina vänner. Vi går igenom saker i våra liv som kan vara jobbiga. Som vi har bett flera gånger om idag. Osanningar och whatever som kan hända i våra liv. Och jag är den första som ger upp. Så jag brukar använda, så fort det händer någonting, jag är den första som börjar tänka, hur ska jag dra? Nu pallar jag inte mer. Så ni vet vem ni lyssnar på. Jag är den första. I morse, när jag vaknade, så var det också samma tanke. Jag vill inte. Jag pallar inte. Det händer för mycket. Folk pekar på dig. Folk snackar skit om dig. Det händer en massa grejer. Jag orkar inte, pallar inte. Och så ändå så får jag den där tanken, alltså, men det var det du valde ju. Ursäkta mig, jag hör lite dåligt där. Kan du höja mikrofonen eller så? Jag kan skrika annars. Som sagt var, och det är inte alltid lätt. Som jag sa, det är inte alltid lätt. Det är jobbigt. Det händer saker. Och då tänkte jag på två personer i Gamla testamenten igen. Och den första, det var Josef. Känner ni till Josef? Det gör alla det? Nej. Men jag ska ta en liten kort studie om Josef. På mitt sätt. Ah, inte som Bibeln, snälla. På mitt sätt. Jag tycker den är lite roligare. Josef var en kille som levde i Gamla testamenten. Massor med år sedan, med andra år. Han föddes i en familj där redan fanns en massa vuxna barn, så han var den sista slärungen, som det kallas på svenska. Men så älskar han vara sin far. Så älskar han vara sin far. Han älskade honom så mycket att hans andra syskon började hata honom. En natt så ger Gud Josef en dröm. På morgonen berättar han sin dröm för familjen. Vad tror ni syskonen gör? Älskade honom mer precis, hatade honom ännu mer. Den här killen har i sitt hjärta hos Gud. Verkligen har i sitt hjärta hos Gud. Hans historia lider lite så här. Han blev såld av sina egna syskon till slavar. Han hamnade i fängelse, falsk anklagare. Och det var en av vissa grejerna som han gick igenom. Men han tappade aldrig sin tro på Gud. Aldrig. Och när jag läste det då så tänkte jag, Gud, varför kan inte jag vara så? Vet du vad Gud gav mig? Då gav mig en ny historia. Och någon som hette Gideon. Och Gideon var en annan man. Men han var besviken. Så som jag kan vara. Han sa till honom, vad är du någonstans? Ungefär. Och det är så här. Domarboken 6, 11. Herrens ängel kom och satte sig under teberinten vid Ofra, som tillhörde abieristen Joas. Denne son Gideon höll på att klappa ut vete i vinpressen för att gömma det från midjaniterna.
För honom uppenbarade sig Herrens ängel och sa till honom: Herren är med dig, du tappre stridsman. Tänk dig att höra en sån grej. Mario, vad blir du där? Gud är med dig. Du som är så tapper. Och just i den stunden jag känner allt utan trapphet. Så jag menar, hade han kommit fram till mig och sagt till mig: men Mario, du är så mjudig så det fixar du. Inte när jag sitter just i där. Känns inte så. Och då fortsätter jag så här. Gideon svarade honom: åh min herre, om Herren är med oss, varför har då allt detta kommit över oss? Är det inte den klagomålen jag har alltid? Som jag brukar berätta för. Om Gud är med mig, varför med och gör så här? Om Gud är med mig, varför säger hon så här? Om Gud är med mig, varför? Varför och varför och varför? Frågetecken efter frågetecken. Gideon nummer två. Pappi snackar om nytt namn. Kallar mig Gideon. Och var är alla hans under som våra fäder har berättat om och sagt: se, har inte Herren för oss upp ur Egypten? Nu har Herren övergivit oss och gett oss i midjaniternas land. Och det är ungefär samma sak som jag slås med. Herre, det står så här. Herre, han har lärt mig det här om Bibeln. Den har sagt det här om Bibeln. Och allt det ska jag tro på och jag med oss och kass. Var är dina löfte som jag har hört talas om? Var är dina löfte jag har läst om? Var är de här löfterna i de här vackra kristna filmer jag har sett? Så tänker jag. Och jag tror inte jag är den enda som tänker så när man sitter med grejer som börjar dränka oss. Då vände Herren sig till honom och sa: gå i denna din kraft och fräls Israel ur midjaniternas våld. Se, jag har sänt dig. Han svarade: o Herre, hur skulle jag kunna rädda Israel? Mitt ett är ju oansäljligaste i Manasse och jag själv den ringaste i min fars hus. Och Herren sa till honom: jag är med dig. Och du ska slå midjaniterna som det vore en enda man. Midjaniterna i detta fallet idag, det är bara bekymmer. Det är alla de här skitsnack vi har om oss till höger och vänster. Alla som pekar och allt detta här. Det är midjaniterna i våra liv idag. Men vi måste också tänka på någonting som är väldigt viktigt. Vi kan peka på människor och säga att de är dumma i huvudet, de säger så och så. Men det står också att vi slås inte mot människor. Vi slås mot andra. Så nu är det inte konstigt att Gud kunde, eller Jesus kunde säga när han hängde på korset: förlåt dem för de vet inte vad de gör. Nu fattar jag det. I natt hade jag en dröm, eller en tanke, jag vet inte vad jag ska kalla det. Om en person som jag tittade på det sig lite dåligt. Och Mario som han är liksom... Jag har längtat hela dagen på att träffa den personen. Bara för att få kramas. Och vem kan göra så i mitt liv om inte han? Jag klarar inte av det. Jag har precis läst för det. Jag klarar inte av det. Men poängen med det här är liksom att när vi känner att vi inte klarar av det, det är då vi klarar av det. Varför? Jesus, Gud, vem du än vill nämna, var både med Josef och Gideon. Den ene tror det 100%, den andra var lite Marioaktigt. Men han var med honom hela tiden. Och det är det vi måste komma ihåg. Vi klagar här i Sverige, det är mörkt, det är kallt. Men jag håller med en sak, alltså bakom molnen så lyser solen. Jag ser inte den alltid, men den lyser. Och likadant är det med Gud i våra liv. Vi kommer att råka ut för saker och ting. Och det blir inte första, det blir inte sista, det blir inte tredje, fjärde. Det kommer att hända massor med saker. Men vi måste börja bete oss kanske lite grann som Josef. Josef blev slängd, såld av sina syskon till slavhandlare. Kan du tänka dig på det till vår slav? Ha? Och om jag hade varit, det inte hade varit Josef, han hette Mario. Han hade väl hängt sig redan då.
Men det gjorde inte han. Utan han fortsatte att lita på han. Vet ni hur Josefs liv slutade? Man skulle nästan kunna säga att han blev faro. För han blev faros närmaste man. Han hade så mycket makt. Vet ni vad han gjorde? Han samlade hela släkten och slaktade allihopa på grund av att de hade gjort som de gjorde. Det gjorde han inte. Det gjorde han inte. Hans hjärta var fyllt av kärlek. Guds kärlek. Så när hela familjen kom, alla de som hade sålt honom, alla de som hade betett sig illa mot honom, han gav dem allt. Han gav dem allt. Och det säger till mig att det kvittar om människor beter sig mot mig, så ska jag ge dem allt. För det är det han vill. Det är jobbigt. Det kan vara förkrossande. Du kommer att gråta. Men det är värt det. Det är värt varenda tår. Är det värt. På grund av att det finns ingen annan. Ingen annan som har visat mig så mycket kärlek som Gud har gjort. Och det finns människor som säger till mig, hur kan du snacka om Gud på det viset att han visar dig kärlek? Har du sett honom? Ja, i varenda människa som går till kyrkan har jag sett honom. Och varför då? På grund av att när du hamnar i trubbel så kommer du se hur familjen samlas. Varför? För det är han som sänder dem. Det är han som visar din kärlek genom de andra. Den här låten, han omsluter mig. Igår morse, det ringde på min dörr, tidigt på morgonen. Mario, vem är det? Ungefär i mitt huvud. Jag öppnar dörren och där ute står min morsa. Och jag ljuger inte, jag har aldrig mått så gott i mitt liv och få en kram av morsan. Timme senare så kommer jag hem till dem. Och vem är det som omsluter mig i sina armar? Farsan. Det var han som omslöt mig. Det var han som var utanför min dörr på morgonen när jag behövde det som mest. Senare på kvällen träffade jag två andra syskon. Vem kände han? Två andra, varför då? För det var jag behövde. Jag behövde kärlek. Och han gav mig kärlek. Men problemet är att jag väntar hela tiden på att det ska komma ett ljus någonstans. Här kommer jag, Mario. Då kan jag vänta och hjälpa mig. Heliganden, Jesus och Gud finns i var och en av oss här inne om vi tillåter det. Och det är så han jobbar när han ska sända sin kärlek. När han ska sända tröst. Och det är det vi måste tänka på. Josef var full av tro. Gideon hade inte så mycket. Gjorde Jesus, gjorde Gud, gjorde den heliga anden någon skillnad på de två? Han var där hela tiden. Så det jag vill säga till dig idag. Om din tro är så liten som en senapskorn som jag har läst så många gånger, så är han där. Så är han där. Om din tro är enorm, amen, han är också där. Men idag så vill jag säga till dem som är som mig, som kan tvivla, som kan tappa fäste, som kan med och skit, han är där. Det har han visat för mig hela dagen idag. Hela dagen igår. Jag är här. Han älskar dig. Så pass mycket. Så pass mycket. Att han inte bryr sig om vad alla andra tycker om dig. För han vet vem du är här inne. Alla andra vet vem du är här ute. Men han vet vem du är här. Och det är det som är det viktigaste för honom. Så det handlar inte om att ha 100% tro. Det handlar inte om att ha 1% tro. Det handlar om att tro på han. Det är det handlar om. För gör vi inte det, som jag säger ofta, då har vi ingenting här att göra.
Kan vi inte visa kärlek till varandra när den andra mår dåligt, då har vi inte att göra. Kan du inte krama din fiende när han kommer genom dörren, då har du ingenting här att göra. Det är vad jag vill säga idag. Kärleken är det enda som kommer hålla oss levande. Och det är hans kärlek. Det är det enda vi behöver. Det är det enda jag behöver. Livet är skit ibland. Visst kommer det att vara det. Men han är där. Två olika historier om två olika människor, olika känslor, olika tankar. Men Gud var där. Han blir känt om du är svensk, skåning, chilenare, perser, arab, whatever. Han bryr sig inte om det. Han bryr sig inte ens om hur mycket tro du har. Han bryr sig bara om att du har tro. Om det är så liten som en senapskorn, så kan du flytta berg. Nu fattar jag vad han menar. Och det var inte bergen där borta. Utan jag kan lägga mitt bekymmer här. Just nu. Varför? För just nu är det han som är här. När jag kommer hem kan jag ta upp den igen och tycka det är jobbigt. Men just nu är det han som är här. Det är han det handlar om. Inte om dina bekymmer. Inte om mina. Utan vad han kan göra åt dem. Vi sjöng precis Jesus över alla namn. Över alla namn. Så det är därför jag säger det handlar inte om vad du kan göra. Vad kan han göra i ditt liv? Vad ska du tillåta honom att göra i ditt liv? Ska du öppna dina armar? Eller ska du bara, hej? Jag har gjort, hej, för länge. Nu ska jag öppna mina armar. Jag har gett honom ett löfte. Och jag måste hålla den. För jag har sagt till honom de senaste 3 dagarna. Spelar ingen roll vad som händer. Jag ska följa dig. Spelar ingen roll vad som händer. Jag ska följa dig. Vad har jag förlorat? Ingenting, mina vänner. Jag har förlorat allt. Men vet du vad? Jag har allt att vinna nu. Jag har allt att vinna nu. Han är kungen över alla kungar. Och vi är hans barn. Kompis, du är ett barn till en kung. Vi borde sjunga, dansa och vara jättelyckliga. Men det är vi inte. På grund av att våra bekymmer tar över. Vi bryr oss om vad folk säger. Det är dags att börja tänka på vad han säger om dig. Du är unik. Du är utvald. Du är underbar. Och framförallt, du är älskad. Det kvittar vad du säger. Det kvittar vad du slänger ut på sociala medier. Det kvittar om du tittar på mig i ansiktet och säger till mig, Mario, du är dum i huvudet. Jag kommer fortfarande att krama dig. För det var jag har lovat honom. Jag vet att det kommer bli jobbigare. Men vet du vad jag vet också? Att Gud har gett mig en jättefamilj. Jag är inte ensam längre. Jag är inte ensam längre. Och alla som tänker likadant över hela världen är min familj. Så fattar ni vilken familj vi har. Så det är dags att börja tro. Igen, om din tro är liten som en senapskorn så kan du flytta berg. Och det är det vi ska göra. Flytta berg. Ta bort de där grejerna. Ta bort de där människorna. Ta bort de där tankarna. För det är inte de som är värda. Det som är värt är att jag ska älska den människan. Det kvittar vad den säger, ska jag älska den människan. Det är det som är värt i hans ögon. Varför? Vi är så duktiga på att snacka. Gör. Gör. Det är det enda han vill. Att vi ska bli lite mer lik Josef. Vad som än händer, du är först. Vad som än händer, det är där jag kallar på. Vad som än händer, det är där jag tänker på. Och inte vad så mycket som Gideon och Mario. Så fort en fisk på tvären så börjar jag gråta och vill inte, jag kan inte göra.
Det bästa av alltihopa är att idag så gör jag det kanske 5-10 minuter så kommer han. Innan håller jag på en hel dag och tyckte synd om mig. Så förhoppningsvis så blir det bättre och bättre. För han kommer att göra oss starka. Han kommer att göra oss starka. Det är det han vill. Han kallar inte dig för mitt barn på skojs skull. Det som jag berättade i början. Mamma och pappa säger till mig, jag älskar dig, det är vårt barn, vi skämtar och sådana grejer. Men denna lördagen kände jag verkligen en förälders kärlek. Och det kan bara komma genom han. Och det är därför jag säger till er, vi är en familj. Tillsammans är vi starka. Tillsammans kommer vi att komma upp på den här bergen som är så jobbigt. Och det bästa av alltihop är att varje gång vi trillar så har vi en familj som kommer att lyfta upp oss. Varje gång vi trillar har vi en familj som kommer att lyfta upp oss. Så till dig säger jag idag, försök att vara en Josef. Det är inget fel av en Gideon. Han är också där som jag har sagt. Men jag tror att det är bättre för oss själva om vi försöker vara lite mer lik Josef. Okej? Okay? De sålde mig. Ja. Du vet vad du gör, Gud. Tänk om man kunde tänka så. Ha? Han hamnade i fängelse med anklagelser som inte stämde. Och även där inne så fortsatte han att följa Gud. För Gud hade en plan för honom. Så det spelar ingen roll som händer på vägen. Han kommer att göra det till slut. Han blev faraos högra hand. Den mäktigaste efter fara, en slavunge. Varför? Gud hade en plan för honom. Och det jag vill säga till dig idag, Gud har en plan för dig med. Och för dig och för dig. Det var det att vi måste börja inse. Ska jag följa honom? Eller ska jag följa alla andras tankar? Vad de tycker och tänker om mig. Det är han det handlar om. Det är han det handlar om. Vi är olika alla människor på något sätt. Vi har olika tankar, vi har olika känslor. Men det är en sak som vi har gemensamt och det är den heliga ande. Och det är det vi måste börja sätta här. Som en sigil. Det är det enda han vill. Han vill att du ska ha ett bra liv. Han vill att du ska vakna på morgonen med smalt på läpparna. Gör vi det varje morgon? Nej. Det är det han vill. Och det är det för jag säger igen. Han är det enda som vi behöver tro på. Och som jag sa, om du tror så mycket, jättebra. Tror du så mycket, jättebra. För han är där. Och han har lovat att vara med oss. Vad vi än är. Det sa morsan när hon började. Vad vi än befinner oss, där är jag med dig. Och Josef bevisar det. Josef bevisar det. Har ni en bibel så tycker jag att ni ska läsa hans teori. Som är på första Moseboken 37 börjar den. Då tycker jag att ni ska läsa den. På grund av att det är en man som är wow när man läser om honom. Det kvittar vilken situation han befann i. Och det var det ena värre än den andra. Så var han med Gud. Det är Guds mening. Det är Gud som har gjort det. Det är Gud som har gjort det. Wow. Som sagt, han älskar dig. Han älskar dig. Han kommer aldrig att lämna dig. Det är vi som lämnar honom när vi har det dåligt. När våra känslor tar över och det är synd om oss själva. Det är vi som lämnar honom. Han lämnar oss aldrig. Han väntar bara på att du ska kalla hans namn. Och jag lovar att han kommer att komma som en blixt. Det är min Gud. Det är din Gud. Han är bäst. Han vet hur han ska trösta.
Han vet hur han ska älska. Han vet exakt när han ska säga vissa ord till dig. Han vet exakt vilka han ska skicka till dig just då. Han vet exakt vem som ska vinna just då. Det är därför jag säger tro. Tro. Så kommer ditt liv bli annorlunda. Amen. Dagkraft från ovan. Och den 22 januari idag så står det som överskrift De grå dagarna. Och den är helige ande som talar till oss. Jag läser här och han talar till oss just nu. Frukta inte, jag är er herre och frälsare. Jag ska frälsa er från allt ont. Förtrösta bara på mig. Glöm inte att tacka. Detta är en läxa att lära. Ni måste säga er tack även den gråaste dag. Ty annars kan det inte bli ljust omkring er. Det är de grå dagarnas fostran som är väsentliga. Min död på korset var nödvändig. Inte endast för att frälsa en hel värld. Den utgjorde även en del av mina lärjungars fostran. Mitt triumftåg in i Jerusalem, det tillfälle då jag tvådde mina lärjungars fötter, min lidandens stund i Getsemane och till sist den stund då jag blev bespottad, dömd, korsfäst och begraven. Varje steg var nödvändigt för deras utveckling. Och så är det även för er. Om en trist och grå dag inte blir till en tacksamhetens dag, då måste denna läxa upprepas tills det blir så. Detta gäller inte alla, utan endast de som önskar tjäna mig på ett alldeles särskilt sätt och uträtta stora ting för mig. För ett stort verk fostras mycken och omsorgsfull träning. Så är det att, som sagt, vad Gud finns med där. Och vi behöver fostras och tränas att tacka, att tänka på att han är med oss. Att vi inte är ensamma. Att vi kan räkna med honom. Och det vet jag att vi kan. Men som sagt, vi har lätt för att glömma. Vi ska nu be för den veckan som ligger framför här som avslutning. Ja, tack Herre för det vi har fått ta del av idag i predikan, Herre. Tack Herre för att du talar till oss. Du ser Herre det som berör oss personligt var och en i det som har sagts, Herre. Och Herre, du ser både våra längtan och vårt behov av att få vara nära dig. Och Herre, du ser även om omständigheterna är jobbiga och allt känns grått och trist, så ska vi ändå tänka på att vara tacksamma. Och tacksamma Herre för det du har gjort genom Jesus. Och tack Herre för att du också har varit med oss och är med oss var och en från det att vi skapades. Så fanns och finns du där hela tiden. Och Herre, jag ber verkligen att det ska bli starkt i våra hjärtan, Herre. Att vi kan verkligen förstå att du är med, du vill oss väl. Och du behöver träna oss och kanske fostra oss. Herre, låt oss vara lyhörda för dig. Och vi ber nu för den veckan som är nära här att den helige ande ska beröra oss. Och Herre, jag vet att du har gett oss ett uppdrag var och en. Att vi ska få visa på dig för andra människor. Och jag ber Herre att de tillfällen som vi får att berätta om dig. Att visa hur underbar du är och vad du betyder i våra liv. Att vi får göra det för människor som vi möter i vår vardag. Tack Herre att du är en fantastisk Gud.
men att du också är en god och personlig far till oss var och en. I Jesu namn. Amen.